Tjena. Jag hoppas allt är bra med er. Idag ska vi fortsätta pula lite med Daihatsun här. Projektet med stort P, eller vad man ska säga. Vi drog ju fram den tidigare här för några avsnitt sedan. Från en gammal gård där den stått sedan 1978. Så att ni kan ju föreställa er vilket skick den är i, hur rostig den är och så vidare. Vi har ju börjat fixa lite, demontera, vi tog bort en av dörrarna, kom in i hytten, grävde lite där. Och nu i detta avsnittet så ska vi börja liksom gräva och kika lite på motor, bakaxel, växellåda, ja men liksom hela drivlinan så. Och vi kan väl säga att det blir liksom lite av ett undersökande och demonterande avsnitt. Men lite spännande och trevligt tycker jag. Och ni kommer nog att förstå om ni kollar på den här videon att det här är en bil som stått utomhus under lång tid. Yes. Men det är inget att hålla på. Vi kickar igång. Okej. Då har jag laddat upp med lite verktyg och grejer här. Nu ska vi börja gräva i motorn. Lite grann i alla fall. Eller det blir ganska mycket grävande skulle jag tro i det här avsnittet. Men jag märkte upp, det är säkert några som skrattar åt mig nu, men jag har ju ett lite väl strukturerad ordningsam ibland. Det är inte jättesvårt att lista ut eller hålla reda på 2 tändkablar. Men jag tycker det är skönt att ha för vana att märka upp saker. Den här måste vi ändå fixa på något sätt sen. Men så vi tar bort dem. Och så ska vi se om vi kan få loss själva kåpan där över motorn. Jag har ju varit här och borstat. Jag kan borsta lite till. Vi ska se. Jag ska vara lite försiktig med elden här inne tror jag. Också så att jag inte råkar elda upp några kablar och så. Men ska vi känna lite på... Det kan ju hända, har vi tur så drar vi inte runt något. En 10 hylsa här i alla fall. Vi börjar med den. Så försiktigt nu. Den vrider på sig, sen är frågan om... Jag tror vi har den faktiskt. Så kan man vrida lite tillbaks. Och så... Jajamän. Mycket gött alltså. Första bulten av, vad kan det vara? 5, 6, 7 någonting.
Där var jag lite för ivrig tror jag. Ja. Jag ska gå knacka ut den här bulten och så fortsätter vi. Vi får ju borra ut den där sen. Men vi borde kunna lyfta på den sen, tänker jag. Men det märker vi. Men vi har ju ett gäng bultar kvar. Jag tänker att det är inte jättespännande att se mig skruva ut varje sån bult. Så jag fixar det och så berättar jag sen hur många jag drog av. Och visade hur det såg ut. Hoppas att det var sista. Jag borde ha tagit några mindre varv, dratt på med smörj, backat lite. Ja, men det är lätt att bli lite otålig. Eller peppad eller vad ska jag säga. Men inte hela världen. Traktor. Jag jobbar vidare. 2 till avdragna än så länge. Men vissa här är helt omöjligt, spelar ingen roll vad man gör. Alltså de är totalt... Okej. Oj. Här fram släpps det där. Frågan är om vi har... Jag tror att vi har en bult liksom nedanför där. Lite halvt trixigt. Men ska se om bara kan svårt att visa er. Sen vet jag inte om dessa behöver lossas på. Troligtvis. Vi får försöka ta dem också då. Där sitter en bult. Så jag lossar den och så ser vi vad som händer. Okej, då ska vi se om vi har missat någonting eller om vi kan börja rucka. Oj. Ja, men. Åh, så spännande. Oj, oj, oj. Ja, men vad roligt. Vad glad jag blir. Ni ska få se. Kolla. Det är en halv skog där inne också. Det är den som ska kyla motorn, den fläkten där då. Och här det verkar som att det är säkert något djur som har byggt bo och sånt här också. Vi tar väl och gör lite en grovrengöring här då med dammsugaren. Så tar vi blåser lite rent här runt tändstiften så att vi kan öppna upp dem. Okej, spännande. Då har vi grovrengjort. Vi har ju fortfarande inte känt på motorn.
Men jag tänker att innan vi gör det. Ja, jag vill också veta om den är i växel eller så. Eller vi kan få den att urkoppla på något sätt. Men oavsett så ska vi ta och lossa på de här tändstiften. Och dundra i lite rostlösning där i. Ja. Så det blir inget att hålla på, utan jag tänker vi gör det direkt. Och då hade vi en väldigt tur att vi hittade originalverktyget här. För att den här storleken har inte jag på tändstiftsnyckel. Så. Okej. Då hittade jag en 25-nyckel här som passar här på. Och så håller vi försiktigt. Jag tror vi har den. Fantastiskt i så fall. Åh, vad gött. Så ser tändstiftet ut. Det är helt ihoptjorvat ser det ut som. Någon beläggning däremellan. Och lite rostigt. Men jag tänker det kunde sett värre ut. Oj. Den är precis att den är på plats där. Yes. Jag tror vi har den. Och den ser också... Den ser finare ut faktiskt. Möjligtvis lite rost där i toppen, men finare på där uppe. Då ska vi blanda lite lösning här till lite kursaft till cylindrarna här. Så kör vi. Här får man ha lite bra ventilation när man håller på med sånt här. Aceton. Och så ATF-olja. Dundrar vi här. Så, nu var det fullt. Och ser ni där, är det upptoppat i båda cylindrarna. Så får det götta till sig där. Jag tänker att det får stå över natten i alla fall.
Frågan är om vi ska göra någonting mer idag medan vi väntar. Kanske skulle höja upp bakändan så att vi har det färdigt och kan börja kolla det här med växlar och sånt. Ja, men jag tror vi gör det. Ta loss hjulbultarna först. Ja, men det är samma storlek som på Toyotan. Jag misstänker ju att det är samma mönster också på fälgen. Så att man hade kunnat slänga på Corolla-fälgar på den här. Eller tvärtom. Så att det är en väldigt ovanlig bultmönster eller vad man kallar det. Får vi av de här då? Jajamän. Ja, jag fortsätter. Okej, men nu har jag lossat bultarna helt här. Och andra sidan har jag åtminstone dratt dem lösa, så kan vi ta dem med mutterknackar. Den här följer nog bara att lyfta av, tror jag. Oj, oj, oj. Men grejen är, jag tror att den här fälgen, om vi blästrar den, kommer den bli som ny. Hade ju varit ballt om vi hade kunnat hitta ett eget blästerskåp och så. Men det är klart, det är mycket pengar. Behöver vi ny kompressor också. Så att det springer ju lätt iväg i den här branschen. Jag tänker också till nästa gång vi kommer hit
Det blir samma video. Men då ska vi ju bara kolla lite hur det ser ut med elsystem och så. Alltså väldigt basic. Vi ska absolut inte gå igenom allt. Men så jag tänker vi mäter här nu. Eller jag gör det själv. Och så försöker vi plocka med oss ett batteri från Biltema som passar i här. Jag har inte lyckats reda på om det är 12 eller 6 volt. Men jag tycker väl att det borde vara 12 volt. 1964. Ja, det är väl inte... Jag ska förlura lite på det. Jag vet inte heller om man kan se det på något sätt inne i bland de elektriska komponenterna där. Men oavsett så tänker jag att jag satsar på att det är 12 volt och köper ett batteri som passar här i. Här går ju någon form av det är ju väldigt basic men ganska lik Corolla faktiskt. Men vi har ju våra bromsledningar här. Sen misstänker jag att det här är handbromsen. Kan ju vara så att den är, vad säger man, engagerad eller vad kallas det? Men det hade varit bra om vi kunde få loss trummorna och att vi liksom försäkrar oss om att vi har fått loss bromsar och så. Och sen kan vi börja ta reda på om det är ilagd växel eller inte. Så vi kan känna lite på kopplingen här. Jag har ju dundrat i massa smörj här på länkaget här nere. Och där jag har kunnat liksom se att man kan dundra på. Jag tryckte lite här. Den går ju bakåt nu. Ser ni där? Så att nu kan den ju röra sig. Så att det har ju... Och lite neråt. Det ser ut som att det drar lite i vajern där nere. Sen vet jag inte hur mycket. Trampar igenom hela. Okej. Då får ni kolla här på vad heter det? Kopplingsvajern och se om det liksom rör sig någonting där när jag trycker, eller om det bara rör sig liksom där fram. Okej, nu trycker jag. Nej, men kopplingen rörde ju, det var inte många millimeter, men litet. Den var ju inte frusen liksom, så att jag tänker det finns hopp om att kunna få igång kopplingen. Men ska vi se lite om vi kan få loss. Det som är dumt här är att jag inte riktigt vet om det ligger en växel i. Men vi bankar på lite så ser vi. Nej, jag har säkert hållit på en timme till här nu. På båda sidor.
Fram och tillbaks. Och sitter nog riktigt ihoprostat. Jag får ta lite med det tunga artilleriet här då. Jag har kört en liten stund med det. Ni ser ju här att det ligger lite på golvet också. Sen är det ju svårt när vi inte vet om motorn sitter fast. Eller vi kan misstänka att den gör det. Vi vet inte om växeln i. Och vi är liksom inte 100 på att den här sitter fastrostad. Eller jo, ganska 100. Alltså vi har ju 3 ganska dåliga saker. Som alla 3 är mycket troligt att de... Så vi har liksom 3 saker som motarbetar oss, kan vi säga. Nu är klockan 9:30 söndag. Jag har varit här många mer timmar än vad jag hade tänkt. Det blir lätt så. Man får feeling. Men vi har ändå kommit en bra bit. Alltså så för att vara en dag eller halvdag. Ja, det är väl i stort sett en dag. Mer än 8 timmar har jag varit här, tror jag. Ja. Vi har fått ut tändstiften, vi har fått bort den här kåpan, gjort rent där. Gjort rent i den här fläkten, kylfläkten. Fyllt upp cylindrarna med aceton ATF-olja, 50-50. Vi har börjat banka på bakbromsarna där ju. Och jag tänker att det är bara att ha tålamod och så får jag fortsätta här. Lite varje gång jag är här. De måste släppa någon gång. Jag har också dundrat på ännu mer nu smörj vid kopplingen. Längs hela länkagen och även på växellänkage och så. Så att nu får den här stå och mogna, få ha lite tid för sig själv. Och så åker vi hem och sover. Och så fortsätter vi strax. Ni behöver ju inte gå och lägga er och sova. När jag tänker efter. Yes. Ses om någon millisekund. Okej, då är vi tillbaks. Ny god härlig dag. Det är dagen efter. Jag har varit hemma och sovit. Ibland är det gött komma hem, sova på saken. Komma tillbaks och få lite liksom nya ögon på grejerna. Nu ser ni här, jag har skruvat på bultarna igen. Jag har bankat en kvart här kanske innan jag slår på kameran. Men det är... Sitter som berget ju. Men sen man får inte så mycket kraft heller när man tar i med händerna. Jag testade också att ta på hjulet däcket igår, tror jag det var. Hände ingenting. Då får man ju lite mer kraft. Men nu ser ni här, jag har skruvat på 2 bultar. Fick en idé. Och så har jag ett sånt plattjärn, lite grövre. Och då kan vi sätta det här. Jag tänker att de här bultarna klarar ganska mycket kraft. Och så ska vi inte få den här i ansiktet. Och så testar vi att lägga lite kraft här. Det händer ju inte mycket. Ta åt andra hållet då. Ni ser att den rör lite på sig.
Då finns det ju hopp ju. Fast jag tror bara om man skulle haft bultar som var lite större. Inte den som glider. Och så kan det ju också vara då som sagt att växeln ligger i förstås. Jag försöker kolla också på. Gör så får vi lite mer yta. Men jag tänker jag kommer fortsätta lirka här. Jag kommer fortsätta slå med hammare. Lirka vidare. Fram och tillbaks. Det här är bara, så får se det som ett träningspass. Och lite liksom karaktärsdanande jobb. Och så uppdaterar vi om en liten stund. Det blir bra. Den här sidan nu. Den rör sig... vad la vi nu då? Ja, kanske 1/2 centimeter. Ja. Det är ju mycket troligt att det fortfarande bromsbanden suger fast lite där kanske. Också mycket troligt att någon växel. Jag har försökt att kolla på drivaxeln där. Vad säger man? Kardan, axel. Ja, strunt samma. Men där händer inte 1 millimeter. Så att, men å andra sidan vet jag inte riktigt hur. Det kan vara liksom ihoprostat på väldigt många ställen. Även kollat på kopplingen lite till. Jag försökte klämma ihop den med typ såna här. Händer ingenting. Den där jag drar i är liksom själva armen som håller kabeln. Jag har smort där och hållit på, gjorde igår, gjort idag. Jag har bankat med hammare på själva kopplingsarmen. Även försiktigt med kofot. Ja. Ni ser ju det är den där. Så att jag försökte att dra här. Men då rör sig bara den framåt. Och det är ett ganska rejält liksom, fäste. Så att även bankat då på själva den armen framåt då. Men den här verkar vara riktigt ihopsorvad också. Så ja. Och just nu kommer jag inte på något bättre sätt. Kan det hända att vi kanske behöver ta ner avgasrör och skapa lite bättre utrymme där för att fixa med det bättre. Men frågan är ju nu, som sagt, det är många faktorer här som inte är optimala. Men ska vi kanske bara testa för nyfikenhets skull om vi kan på något sätt rucka på motorn. Se hur den känns och vad som händer. Ska vi se om det, jag tror det var 17 här om jag lyckades. Börja bara med utan förlängare. Dra bara åt muttern nu. Det som är lite synd är ju att vi borde på något sätt
försäkra oss om att inte någon växel ligger i. För ligger någon växel i och bromsarna där bak är liksom helt... Eller någonting i drivlinan sätter stopp. Så vi vill ju liksom ha... Där kanske ni kan skymta lite. Och där är det fortfarande vätska i. Jag ska förlura lite här. Fundera ut om vi på något sätt kan koppla bort växlarna eller hela drivlinan. Jag tänker att vi lossar kardanen, drivaxeln, här vid växellådan. Och då försäkrar vi oss om att vi blir av med allt eventuellt tjorv bakåt här mot bakaxel och allting där, bromsar och sånt. Sen kan vi då vrida för hand här om vi får den att hamna i neutral. Så tänker jag nu i alla fall. Hoppas jag tänker rätt. Sen är frågan här om det här kommer bara falla isär. Jag vet inte riktigt vad det är för packning här eller mojäng. Det återstår att se. Det här verkar sitta med någon form av sax-sprints. Men ska jag ha glasögon på sig. Usch. Vad kan det vara? 15, 16, 17 kanske? Så. Jag brukar gå undan när jag sprayar med sådana där multisprayer och rostlösningssprayer och sånt. Speciellt när man ligger i trånga utrymmen. Så man slipper andas in allt sånt där. Nu ska vi se. Jo, det verkar vara 17 där, ja. Och så ska vi helst få ut dem där. Så. Aj. Oj. Jag tänker jag visar er bara en här för det kommer ta halva dagen. Nu ska vi lite tight left Lucy. Oj. Det här gick ju fint. Och så allesammans. Nu börjar det närma sig. Den sista bulten här att få loss.
sätter vi ihop dem. Jag kan säga det eftersom den här den första ni såg så tog jag ju bort saxsprinten. Men de här är så gamla rostiga så jag ödslade inte tid på det. Det var väldigt svårt. De var sönderrostade. Så att vissa jag drog i bara gick sönder. Och så blir de ju kvar där inne emellan. Men då kan man bara ta i. Och så bryts de av när man skruvar loss helt enkelt. Sen ibland kan det ju fastna kvar i bulten. Men då får man ju bara rengöra den sen efteråt. Okej. Då är frågan hur det här sitter ihop. Går det liksom in någon splines kanske eller någonting som att... Jag vet inte hur krångligt det här ska vara. Den kommer ju vara omöjlig. Ja, när vi får nog ta och demontera här bak vid bakaxeln också. För att kunna få bort drivaxeln, kardanen här eller vad vi ska kalla det. Så att vi gör det helt enkelt. Yes. Hoppas att vi får loss dessa. Men jag fixar resten själv. Alla bultarna borta här. Ska vi se om vi kan. Okej, då går den att trycka inåt så. Så kan man få ut hela den. Den ser ut att sätta sina bästa. Den har fett nippel. En fjäder. Okej. Men då är det svårt med ljuset här, men ni får leva med det. Han sitter ju verkligen fast. Men då har vi kommit ett steg längre. Då behöver vi liksom behöver vi inte tänka på bakaxeln och fastfrusna saker där. Utan nu gäller det bara att försöka, för det här måste ju betyda att det är en växel i. För hade den varit neutral, då hade vi kunnat snurra runt här. Även fast motorn var fastfrusen. Så där är att antingen få lös kopplingen. Eller man skulle såklart kunna montera ner hela växellådan. Det är ett alternativ. Men då gräver vi oss ganska djupt. Möjligtvis om man kan lossa länkagen här vid växelarmarna. Det är 2 växelarmar. Så jag förstår inte riktigt. Jag vet inte riktigt hur de funkar och vem som gör vad och så. Men det skulle vi kunna testa. Jag ska bara plocka i ordning lite här så fortsätter vi. Yes, då är vi... Ja, jag har funderat lite här. Och... jag tänker vi gräver oss djupare helt enkelt och skapar de bästa förutsättningarna för att liksom bara fokusera på motorn. Och med tanke på hur hopsorvat och hur länge allting stått och rostigt och allting kan ha satt sig och sådär. Så tänker vi droppar växellådan också. Det kan inte vara jättekrångligt. Allting är så litet och trevligt också. Sen är ju frågan om vi får loss alla bultar. Och så det blir en annan fråga förstås. Men vad skulle jag säga mer då?
Nej, men jag tänker vi börjar med växellänkaget här. Det är ju 2 stycken då, liksom stag som går till växellådan. Vet ju fortfarande inte riktigt vilken som styr vilken. En kanske är back och resten är framåt i olika lägen. Får ni säkert allt här smutsen över er, inklusive mig själv. Okej, då har vi gjort rent och jag har mätt ut här att det ska vara en 12. Ska vi tänka vilket håll vi ska dra åt också. Jag drar åt så, och då ska vi bortåt. Den rörde på sig tror jag. Underbart. Kan vi handskruva nu tror jag? Jajamän. Och så en liten låspricka. Är det bara att dra ut tror jag? Ja men kanske. Eller ska den vara i vägen? Kanske måste vi ta den. Som är där bakom, kommer vi åt den. Kanske får vi bort den först så kanske vi ska se. Hade man kunnat växla så hade man ju kunnat föra den bakåt eller framåt och så dra ut den. Men nu sitter ju allting fast. Ja, man kommer. De har verkligen satt sig i sämsta läget. Oj. Det gick ju bra. Då har vi den. Sätter vi tillbaks. Det är en bra grundregel tycker jag. Om man har möjlighet. Så skruva tillbaks saker där de satt. Nu blir det lite mindre att hålla reda på. Nu när jag drar här så märker man verkligen hur även länkaget verkar vara helt. Och den här funkar ju. Ser ni där? Och den kan jag röra på ju. Underbart. Det gäller bara att få löst den. Antar jag att jag inte kan röra på dessa utan nej. Men det var inte det vi skulle göra heller. Kopplingen behöver vi få loss på något sätt också. Tänker om man kan lossa på den justerskruven så att den kopplingslinan blir slak. Så kanske vi kan ploppa ut den på något sätt. Innan vi tar bultarna till växellådan. Vi ser här. Vilken ska vi lossa på först? Spelar kanske ingen roll. Då ser ni, nu kunde jag lyfta upp hela kabeln. Men sen kikar jag lite där. Jag kan inte riktigt se, för det sitter med en sån blob där, känner jag. Som det brukar vara på vajrar.
Men jag förstår inte riktigt hur jag ska kunna få ut vajern, för den är helt ihopklämd där uppe. Så kan det vara så att den inte ska vara ihopklämd, men någon har klämt ihop den. Eller missar jag något uppenbart. Jag tänker man skulle kunna lite försiktigt se om det går att banka in någon mejsel där och vidga det gapet lite. Jag tänker det måste kunna gå att lyfta ur kabeln på något sätt. Jo då, den kommer här. Jag ska kolla om det går att flytta fram kabeln lite eller lossa på något fäste. Men nu ser ni ju, där är den möjlig att liksom dra framåt och dra ut. Nu ska vi se. Vi ska se om det hjälper att lossa på den. För ni ser här, så måste vi kunna... För det räcker väl inte att... Nu ska vi se. Jag hittade ett bättre angripningshåll här. Så jag tog den skruvmejseln igen. Och hittade lite grepp där. Jag vet inte hur mycket ni ser där. Men... Och så bänder jag upp lite. Så att jag har lyft den lite grann. Kan ju vara så att den... Allting var lite ihoptryckt där ju. Så att... Det kanske är det här som är tricket. Vi ska se. Nu har vi den, nu bara. Yes. Woho! Då är växelenkage borta. Koppling borta. Vad mer har vi? Då borde det ju bara vara 2 bultar där. Har vi några där uppe? Borde vi ha. Oj, vad det är trångt här. Vad jag kan se än så länge, så verkar det vara 2 bultar där nere och 2 likadana där uppe. Fast de är vända liksom åt andra hållet. Och det verkar vara 14. Frågan, hoppas inte de här ska bråka för mycket. Yes. Yes. Mycket gött. Och så har vi en här. Då ska väl den... Jag tar och jobbar med den själv. Det är lite trångt och både skruva och filma just där. Men ni fattar grejen ju. 4 sådana bultar och så... Ja, kanske det är bara att dra loss växellådan sen. Men vi stöter säkert på något nytt bekymmer. Yes. Då har vi lossat alla bultar fram här. Där uppe är de helt loss. Och här nere är de lösa. Och sen har vi fästet här till växellådan bak till då. En sån här gummiupphängning. Ja, sådana motorkuddar typ ju. Eller växellådskuddar. Och jag tror att om vi får ut de bultarna så kommer vi ha rörelsemån kunna dra växellådan framåt sen. Men det märker vi. Skulle jag haft hylsan istället. Och så har jag satt en, ja det ser ni kanske här, en domkraft under bara för att jag tror inte den bara kommer ramla ner, men
bättre och den är inte jättestor, men den väger säkert lite grann. Jaha, där var den. En liten bricka. Den gick sönder, brickan. På den sidan där har jag redan lossat. Så nu ser ni att det är lite rörelse där. Och då ska vi ha 14 nyckel. Skulle jag ju tagit med mig den in. Sen sitter ju hastighetsmätarkabeln här. Men den kan vi lossa på sen när allting är löst, tänker jag. Här skulle jag också tagit hylsan, hade gått lite fortare. Det kan ju hända att den här växellådan sitter som berget sen. Enda gången i mitt liv jag tagit bort en växellåda. Eller jag har aldrig tagit bort en växellåda, men jag har lossat Folkabussmotorn från växellådan. Den var ju förstås lite större. Just det, den sitter ju den på bultarna där i alla fall. Så det är bra. Så borde det bara vara den, eller bara att liksom dra växellådan bakåt så. Jag ska byta till ett par rejälare handskar. Ska vi testa sänka den här lite. Jag tror inte jag behöver den, för jag kommer ju behöva dra. Backar undan den så länge. Ja, det här blir spännande. Den kommer ju inte ploppa av sig själv. Jag misstänker man kommer behöva. Jag vet inte om man kan ta någon träbit och liksom banka bakifrån där kanske. Jag ska kika runt lite här och så se vad vi kan hitta på. Det visar sig att de här sitter liksom inte fast, utan man kan ta ut dem. På de här sidan. Oj, ska vi se. Den var ganska lätt att få lös. Ska vi se om den här vill samarbeta då. Yes. Nu ser man där likadana. Men nu är alla bultar ute. Nu är bara frågan hur man får loss det här. Det kommer nog krävas en del våld, misstänker jag. Skulle vilja ha något som inte är så hårt. Träbit kanske. Yes, nu gör vi ett nytt försök. Jag tror jag visar innan att jag drog ut bultarna där. De är ute. Jag har bankat lite med plasthammare. Jag har drängt in liksom runt om hela växellådan med min sån egen blandade lösning. Just nu är det bara aceton och ATF-olja i den lösningen. 50-50. Så ska vi rucka lite. Nu får jag lampan rätt i facet, men viktigt är väl att ni ser bra. Alltså jag ser minimalt med rörelse. Så att någonting. Oj. Ja, det här kommer bli en pers alltså. Nej, det där går inte. Alltså den ruckar ju lite. Någon millimeter till kanske. Ramlar snigelskalet. Ja, jag tror jag får fundera lite här. Jag tar lite försiktigt i den här inbuktningen. Ska ni bara få se att den glipar lite där. Jag vill inte ta i för hårt där. Lite tag.
står nu lite i vägen. Ja, min arm är slut nu. Men jag tänker jag får jobba på lite själv här för att det är ganska... Jag kommer... Vad heter det? Välta omkull er hela tiden annars. Men ni ser här, jag har kommit några millimeter. Så får man väl bara hålla på här med tålamod. Så kanske dundra ner lite mer sånt lösningsmedel. När vi har lite glipa nu. Ja, det här var riktigt tjurigt. Och jag var tvungen att använda mejslar för att försöka liksom bända upp här. Jag är så försiktig jag kan. Men insåg en sak här nu. Om ni ser precis här där själva skåran går, när de säger. Det är ju precis ovanför där flak och hytt har ett mellanrum. Så tänk här, sedan 1978 har det stått och sipprat ner fukt och regn och bös och mög här. Och jag har också, jag vet inte om det syns, kanske om jag ställer det där. Man ser liksom, jag har fått skrapa ut. Ni ser här, det är liksom fullt med rost här inne. Så att det är inte konstigt att den här sitter. Jag tror inte det kommer se jättetrevligt ut där inne, va? Men som sagt, det är bara att... Och jag har dundrat på med massa sån rostlösning och allt möjligt här. Från alla håll och kanter. Men jag kämpar vidare, så kanske ni kommer tillbaks. Och har vi tur då så har jag fått isär det här. Okej, det har gått några dagar. Jag har på dundrat på massa med rostlösning och ja, som jag sagt. Jag har varit och köpt sån här brytjärn. Tror jag man kallar dem. Från Biltema. Det får lite mer kraft än med de här mejslarna jag använt. Sen jag är säkert några där hemma som blir lite förskräckta. Vad vet jag. Kanske inte den mest skonsamma metoden. Men jag är så försiktig jag kan. Och det här är vad det är. Får vi inte isär det kommer vi ingenstans. Och vi vet inte ens om det är räddningsbart. Det kan ju totalt sönderrostat där inne. Och så vidare. Men vi jobbar på nu. Vi gör det här för att det är kul och för att vi ska lära oss saker. Då ska vi se. Men det verkar vara där uppe, och det är där antagligen där uppe det har rostat som mest. Och det är där jag har allra svårast att rucka. Här nere har jag liksom lite så jag kan röra. Det ser riktigt gojsigt ut här. Oj. Får vi ta i med hårdhandskarna tänker jag, för att nu börjar jag bli lite halvsur på den här. Nej, jag blir inte sur. Det ska mycket till. Men jag tänker att vi behöver komma åt ovanifrån, eftersom det där det verkar vara som värst. Så vi tar och skär upp lite där i golvet. För det är ändå, kanske går det att rycka upp med händerna. Ska vi bara se om jag lyckas klättra in här utan att ta sönder någonting. Okej.
Ja, men kolla här. Det såg jag inte förrän nu. Jag vet inte om ni ser det, men då tänkte jag ju nästan vad ska man säga, rätt eller här finns ju en inspektionslucka. Så att det är meningen att man kanske behöver komma åt här och fixa dona. Men den kan vi inte låsa på, så att då tar vi och jag ser, man sitter små där. Oj. Ja, men kolla. Okej. Ja, behövde vi inte kapa något. Den gick bara att dra undan. Vet jag inte hur. Ni ser ju, det är fullt med rost här i alla fall. Sen visst, några millimeter mer har jag fått isär allt. Sen ser jag här att det verkar finnas någon lucka. Jag vet inte om vi på något sätt är hjälpt av att öppna den. Och se hur det ser ut. Eller bara dundra in rostlösning. Antagligen så kommer vi inte åt liksom det är den här kanten här uppe som är hoprostad, misstänker jag. Jag kanske ändå tar och gör lite rent här längs den luckan. Och så kommer jag bara dundra på nu med rostlösning här direkt ovanifrån, för nu har jag ju väldigt bra åtkomst. Kom igen. Kan det vara där för något då? Säkert en klassisk 10. Yes. Det kunde man ju ge sig på att den skulle göra. Ja, då får vi lite mer spännande jobb framöver. Ja, bulten gick av för er som inte. Inte med där. Vi ska se, jag fick loss. Den ena bulten gick inte av. Ni ser där. Så att då lyfter vi där och kollar hur det ser ut. Tada! Oj. Det ser riktigt förskräckligt ut. Ja, den fjädern var det inte mycket kvar av. Nu förstår jag varför kopplingen inte vill röra på sig här. Eller växellådan för den delen. Det är ju frågan. Kommer man någonsin kunna få liv i den här? Det är väl tveksamt, va? Men jag vill ju fortfarande få isär växellådan i alla fall. Jag ska försöka lysa in där lite och undersöka vad jag kan se och så. Om jag kan bli klok på någonting. Där inne. Ja. Jag fortsätter fippla. Så alltså på något sätt ska vi få av den här. Alltså vi får ta i allt. Alla medel tillåtande. Då ska vi se där. Jag dundrade i massa sån aceton, ATF, lite lacknafta blandning där i. Bara för att om möjligt mjuka upp någonting. Mycket rann ju igenom ner till kastrullen jag har där under, eller bunken.
Jag har också fått isär den ytterligare lite där uppe. Och jag kunde till och med se ner där så att jag kunde trycka i en mejsel ovanifrån. Så att nu håller vi liksom den, så nu trycks den inte ihop när vi jobbar där nere. Det är det som är lite klurigt, att den liksom, ja, jobbar man där nere så trycks den ihop där uppe och så tvärtom. Det är svårt att göra själv åt alla håll samtidigt. Men jag tror att vi börjar närma oss. Jag ska inte säga för mycket, men nu är det klart nära. Där ser ni också att det är, nu ser vi faktiskt liksom in där, det är en liten glipa där. Så att nu är vi ganska, vad ska man säga, runt om hela en ganska stor glipa. Och så har jag liksom bankat i den, så jag kör med hammaren. Och så ju mer jag bankar in den, ju mer kommer den att särra på sig där nere. Och så ska vi göra likadant från andra hållet med den som ligger där. Alltså ni ser nu är den nära. Nu, kom igen då. Ja, motorfästena där fram håller på att ge upp också av allt kämpande här. Om ni undrar varför den lutar neråt. Jag har ju en känsla av att det skulle kunna vara själva, vad säger man? Jag har tappat ordet. Den här som driver från motorn med massa splines på. Den kan ju också vara, med tanke på hur det såg ut där inne, så kan ju hela den ha rostat ihop. För nu tycker jag att det borde liksom ha släppt runt här. Så att en känsla av att det på något sätt håller fast där inuti. Ja. Vi tar lite paus, eller jag tar paus. Jag funderar lite på om kan ju vara till något mer som måste lossas liksom inuti växellådan för att få loss allting. Jag har försökt att googla, men det är svårt att googla utan att man riktigt vet vad man ska googla på. Men jag lyckas, jag har verkligen försökt att leta även på liksom, vad ska man säga, med generiska sökningar eller så. Alltså söka på vad det kan, ja, hur olika motorer kan vara uppbyggda när det gäller att dela på motor och växellåda. Men jag hittar liksom ingenting. Jag har försökt också att lysa ner här och se om det finns någonting man kan trycka på, skruva på för att liksom göra någonting. Men jag kan inte förstå eller hitta vad det skulle vara där inne. Vi kan ju kolla lite sen, eller om vi inte gjorde det innan. Men, och där är ju totalt ihoprostat också. Så det kan ju vara så enkelt bara att det är helt ihoprostat och att det inte vill släppa på något sätt. Men en liten tanke är att det kan ha någonting med kopplingen att göra. För jag vet inte exakt hur den här kopplingen funkar. Den är ju helt ihoprostad också. Den går ju liksom här nere i lådan där det har varit som mest vatten. Så jag tänker vi försöker rensa bort avgasrör och sånt här. Så att vi kanske kan komma åt och banka på den här armen. Oklart om det går eller om vi tar sönder den då. Men ja, vi får ju försöka lite olika här nu. Det är inget att hålla på.
åtminstone lite mer utrymme där. Det är alltid något. Ska vi försiktigt banka lite där på kanske. Ja, men nu rörde den ju på sig i alla fall. Sen om vi bara har förstört någonting eller om liksom det är oklart. Men det är alltid något. Och nu är den ju så långt fram jag kan få den. Får väl testa och rucka lite igen. Oj. Ja, men kolla här nu. Nu small den i backen. Jag tog med kofoten ovanifrån. Jag vet inte om det hade att göra med kopplingsgrejen där, att vi mjukar upp den. Det kändes ju inte som att den gjorde någonting. När man såg att den liksom åkte fram och tillbaks. Men möjligtvis att det liksom hjälpte till att släppa på något. Kanske. Eller så var det bara jag har hållit på flera dagar här ju och bearbeta den här med rostlösning och rucka fram och tillbaks. Men vi ska koppla bort hastighetsmätarkabeln och så kan vi kika lite på växellådan. Det kanske inte framgick innan hur illa det såg ut. Men nu tror jag att ni förstår, va? Förskräckligt alltså. Det är det värsta jag sett. Då kan man ju bara gissa hur det ser ut inuti motorn också. Då så, nu har vi slängt upp växellådan här på ett bord. Jag tänker vi ska inte alls greja med den här i det här avsnittet överhuvudtaget. Kan ju hända att vi på sikt undersöker den lite och ser om den, mest för att det är kul, kanske öppnar upp och skruvar isär och gör rent och se om det liksom går att få någon rörelse i den. Vi kan försöka öppna upp här ovanifrån och se hur det ser ut där inne. Tömma ut oljan om det finns någon olja kvar där i. Och lite sånt. För att nu det går inte att röra på någonting här, va? Allting sitter ju fast. Men den struntar vi i nu. Så övergår vi till bilen igen då. Så ser det ju ut här. Här är det ju riktigt göttigt alltså. Men det här är ju själva kopplingen då ju. Det måste ju på något sätt varit att den här grejen som satt på växellådan, när man då drog den framåt, så tryckte då hela den klumpen in de här tre. Så att på något sätt att det då snurrar fritt. Jag är ingen jätteexpert på kopplingar. Jag har i stort sett aldrig gjort någonting med kopplingar. Så att det är långt ifrån. Men det är kul att skruva isär och se saker i verkligheten. Det är ju frågan om man... Här sitter väl 2 bultar, va? Extremt osannolikt att de skulle gå att få ut. Men nu, den här borde väl inte hindra nu att
motorn. Ja, kanske. Det är ju frågan om man skulle försöka ta bort hela kopplingen. Eller påverkar den? Ja, nej, jag är lite osäker. Jag ska bara känna lite här nu när växellådan är borta i alla fall. Nej. Jag har känt på den första här. Och kanske att vi får loss den som jag tyckte så värst ut i alla fall. Ja, visst vet ni. Det vore ju gött om ingen bröts av nu. Den där känns farligare. Oj, oj, oj. Ja, hörni. Vad gör man nu? Jag vet inte om det här är någonting man behöver lossa på. Eller om det nu bara är så att allting är fastrostat. Nej, jag tror det får vara bra för ikväll. Nu är klockan 11:30 på natten. Eller kvällen. Så får vi förlora lite. Det kan hända att vi kanske avrundar här. Jag tänker den här videon är nog redan jättelång. Och jag tänker att vi med 99,9% sannolikhet, om vi överhuvudtaget ska kunna få loss motorn, måste vi nog plocka ut den och plocka isär den. För att se hur det ser ut. Jag har en känsla av det. Men vi kan gå ut och resonera lite. Oj. Okej. Ja, men det blev ett ganska långt avsnitt tror jag. Men det var lite pilligt. Mycket att dona och skruva med. Jag kan ju säga 1,5 timme kanske det har blivit någonting. Plus minus. Men det har varit många timmar i verkligheten. Men ja, kul. Sen, ja, det här avsnittet väcker en del frågor för mig i alla fall. Jag ser det som extremt osannolikt att vi ska få den här originaldrivlinan att fungera på ett hållbart och långsiktigt sätt. Om ens det, eller om ens något. Jag har lite sådär halvförlurat på olika andra lösningar. Det finns för- och nackdelar med det mesta. Sen vet inte jag heller riktigt vad det innebär beroende på vilken lösning man väljer. Hur man får den att bli laglig och sådär. När blir det ombyggt fordon? Vad får man byta till? Och så vidare. Det är också en liten bil. Det gör också att det finns ju inte så många bilar att ha som donatorer. När det gäller mått och sådana här saker. Men jag tänker att ni kanske har idéer, tips, tricks. Allt möjligt. Så bara ös på om ni har någon idé. Jag vill inte lägga några astronomiska summor heller. Det kanske är en omöjlig ekvation. Men så är det nuläget i alla fall. Så vi får se vad nästa steg blir. Jag tänker vi för skojs skull skulle vi ju kunna börja riva ner eller plocka isär själva motorn. Också för att se om det kanske går att få liv i den. Om ens som en rolig grej och för att lära oss lite grejer. Det är möjligt. Men skriv gärna vad ni tycker.
Yes, nu tänker jag att vi får avrunda. Dundertack er alla ni som har orkat er ända vägen hit. Imponerande. Ta hand om er så ses vi i nästa video. Hej då.